Vi ska nu gå vidare och då ska det handla om en enskild fråga som verkligen engagerar svenskar i dessa tider. Ja, det handlar om mörkret och tiden. Sommartid versus vintertid. Ja, politikerna har också tröttnat på mörkret och i år har hela 5 motioner om att helt avskaffa vintertid lagts, fler än på hela 2000-talet faktiskt. Vi har Robert Hanna och Jan Lindholm som bägge är riksdagsledamöter på olika partier, Liberalerna och Miljöpartiet på plats. God morgon och välkomna. God morgon. Alltså, hur många motioner om detta med att avskaffa vintertiden har du lämnat in? I år? Nej, överhuvudtaget. Är det en eller flera? Jag har skrivit 28 eller... motioner i år. Men alltså just om vintertiden, sommartiden och vintertiden. Så har jag väl, jag har säkert lämnat in det 3-4 år. Bakåt i tiden, sådär. Och du? 3 år i rad varje år jag varit i riksdagen. Så det här är ju någonting som ni verkligen har fullföljt och engagerat er i. Varför? Jag kan väl börja. Jag la ut på min Facebook första året jag kom in i riksdagen. Vad vill ni att jag skriver om? Till mina följare, flera tusen personer. Jag kan säga att den enskilt mest populära var sommartid. Den andra var apanaget. Och båda två har jag liksom drivit sedan dess. Så alltså, du gör det som liksom en tjänst åt de som har röstat på dig helt enkelt? Nej, för att jag tror på det själv också. Ja, men det är viktigt också att få lite feedback. Men jag får mest mejl i de här två frågorna. Vi hade en förklaring också till, eller motivering till varför du motionerar. Vi miljöpartister, vi försöker ju att bygga våra förslag på vetenskap. Och eftersom det finns så övertygande forskning som visar att det faktiskt... Det inträffar mycket olyckor, både på arbetsplatser och i trafiken... hjärtinfarkt men fler och så just när man går från vinter till sommartid den tiden är ganska väl beforskad den övergången alltså folk sover sämre då och då tycker vi att det finns bra evidens för det här då är det någonting som vi bör ändra på. Om du skulle fördjupa dig i dina tankar kring det här mer än att dina väljare. Nej men absolut, det är mer praktiskt helt enkelt. Jag tycker att människor ska vara ute och gå när det är ljust så. Och de ljusa timmarna utnyttjar man idag på eftermiddagarna när man hämtar barnen på dagis etc. Så det är mer praktiskt att ha ljusa timmar senare på dagen. Jag har en liten så här praktisk fråga som jag inte riktigt vet om ni kommer kunna förklara för mig. Men hamnar vi inte i fel tidszon om vi inte byter till vintertid? Jo, alltså hela... Alltså, eller så här, förlåt, det är en sån komplicerad fråga. Vi liksom hamnar i fel klockslag jämförelse med vår tidszon. Alltså hela EU har ju samma... Så det är klart att vi skulle hamna fel då i relation till våra EU-länder. Men jag menar, vi ligger ju fel i förhållande till många andra länder som inte tillhör EU då, och som ligger på andra delar. Så att, jag tror inte att det är så enkelt att genomföra det här. Alltså, men vi behöver ju ta ett beslut om det i Sveriges riksdag. Så att vi är tydliga på att det här tycker vi. Sen får vi ju driva det i EU för att det vore ju... Ja, lite, alltså vi har ju en timmes skillnad från Finland till exempel. Och, jag menar, det är vi ju vana vid när vi reser. Hur går lobbyarbetet tycker du? Det går väldigt bra för andra. Jag blir ju lobbad i de här frågorna. Ja, jag vet. Och jag driver det också. Nej, men det går jättebra. Jag trodde att jag var ensam som motionerade för 3 år sedan när jag kom in i riksdagen. Idag är det många fler som motionerar i frågan. Så att jag har uppenbarligen påverkat andra. Och blocköverskrivande också. Ja, fast det här är enskilda motioner, så det är inte så blocköverskrivande. Men tror ni att vi kommer kunna se, om det nu är så många väljare och ni också driver detta, kommer vi kunna se en övergång där vi bara har sommartid? Och när i så fall? Inte snart, men jag tror att man behöver titta på att de nordeuropeiska länderna de får mindre sol med mindre ljusa timmar med det här systemet vi har. Och jag tror att man behöver i så fall försöka se om man kan gå över till en gemensam sommartidssystem för de nordeuropeiska länderna. Det vore bättre för hälsan, miljön och för att kunna utnyttja ljusa timmar. Mm. Finns det någon som är motståndare? Inte tydligt, inte. Det gör jag inte. Utan det, den motstånd jag möter, det är ju rent det formella liksom beslutsgången. Att vi skulle liksom då, det här går inte, för vi måste ju ha samma som EU liksom. Mm. Vi har pratat om det här. Vi hoppas att folk fortsätter prata om det vid frukostbordet. Så kanske vi står här nästa år eller om 10 år. Mm. Och då kanske det är sommartid även nästa vecka. Ja, vem vet? Man vet aldrig. Ja. Minst 5 år tar det nog. Det tror jag. Tack för att vi har tålamod. Tack så mycket. Ja. Tack så mycket. Vi har krimkvarten senare.